International organized crime hits Europe in three waves. The first wave, financing. Human trafficking, cigarettes, alcohol, prostitution. The second wave, control. Threats, bribes, protection racketeering, hitmen, murder. The third wave, takeovers. Investments, tax frauds, banks, financial institutes. A whole continent is about to be stolen. As the leader of a group of freelancing specialists, you have a crucial role in the war against organized crime. A war that will be won. A war that has to be won. Visste ni att det fanns ett spel baserat på Johan Falk? Det är okej, det visste inte jag heller. Det här är den tredje vågen som jag snubblade över på spelbutiken.se. De ville ha 50 kronor för det och gratis frakt, så det var inte mycket att orda för. Hade jag hittat det på myrorna för samma pris hade jag köpt det. Intressant nog så fick jag det faktiskt inplastat och vad som ser ut att vara helt nytt. Och jag har inte hittat någon annan som har spelat det här spelet på YouTube. Så det kan vara intressant. Det kan vara så att folk har postat det under den engelska titeln The Third Wave. Men med tanke på att de recensioner jag hittat av det här spelet är relativt dåliga, så skulle jag väl snarare gissa att det har inte riktigt funnits något intresse för folk att spela det här spelet. Jag vill säga att det här spelet är inte särskilt nostalgiskt för mig. Jag kommer visserligen ihåg filmerna Noll Tolerans och Livvakterna. Men för mig är de inte riktigt nostalgiska på så vis. Och jag såg faktiskt aldrig den tredje vågen. Jag tyckte den var lite överdriven. Noll Tolerans kändes i alla fall som den kunde hända. Och Livvakterna var en okej actionfilm. Men jag har sett några av de senare Johan Falk-filmerna. Men det faktum att de är liksom, att det liksom är filmer som tror att de är en tv-serie stör mig lite. Så, då ska vi starta spelet. Vårt profilnamn är John Clark. Och vet ni inte varför så tänker inte jag berätta det för er. Därför att då undrar jag egentligen vad ni gör här. Så vi kommer börja på Göteborg, kajen 2020-05-25. Anledningen till att jag är så intresserad av det här spelet är samma anledning att jag valde profilnamn John Clark. Jag tycker om taktiska spel. Jag tycker om taktiska shooters, att tänka efter vad man behöver göra och allting sådant. Jag tycker om hela det här att lägga upp en strategi och sen utföra den, så starta spelet. Okej. Aktivera GPS-sändaren på militärcontainer. Få ombord din grupp på MS Evelina. Aktivera GPS-sändaren på första militärcontainern. Ta er ombord på fartyget MS Evelina. Öppna den främre luckan via kontrollpanelen på bron och ta er till däcket. Kajen. Aktivera GPS-sändaren på militärcontainer nummer 1. Få ombord din grupp på MS Evelina. MS Evelina. Skäl sprängämnena. Öppna främre luckan. För din grupp till trapporna ner till däck. Bakgrund. Ett brottssyndikat smugglar varor genom en lugn hamn i norra Europa. Detta är normalt inte ett problem, men smugglarna har gått över till ett område där insatserna är mycket högra och de juridiska frågorna väldigt komplicerade. Stulen militärutrustning. På samma sätt som syndikatet trappat upp nivån i sin kriminalitet har de också trappat upp sin säkerhet. Det är mycket svårt att konfrontera dem utan att hamna i regelrätta eldstrider. Vi har beslutat att använda frilansare för att hitta de stulna containerna och aktivera GPS-sändarna som är monterade på dem. På så vis har vi ryggen fri om något går fel. Planen går ut på att aktivera GPS-sändarna på samtliga 5 stulna containrar och sedan spränga fartygen ut på internationellt vatten. Tack vare sändarna kommer kustbevakningsstyrkan att kunna hitta containrarna. För att få explosionen att se ut som en olycka behöver du att använda de sprängämnen som redan finns på fartyget. Smugglarna håller just nu på att förbereda sig för att kasta loss, så vi har ont om tid. Inga speciella specialister rekommenderas, men se till att åtminstone en gruppmedlem är utrustad med ljuddämpat vapen eller kniv. Och då har vi ju då satellitbilder här från området. Vi har en ekonomi på 35 000 kronor antar jag, det kan vara euro också. Starta spelet. Okej.
Då har vi John Flanagan. Vi har Paolo Bellini. Och vi har Pascal de Mossot. Jag ska se vilka andra vi har. Vi har Jakob Norgard som har en Mark 23. Honom tar vi. Vi har Pascal de Mossot som har en MP5 visserligen, men vi... Norgard hade vi redan lagt till. Så Vladimir Bibilin kan vi skippa, för han har inte ett ljuddämpat vapen. David Owen kan vi skippa, inget ljuddämpat vapen. Så det verkar finnas flera roller här. Det finns allround, livvakt, tekniker, krypskytt, taktiker man och taktiker kvinna. Då kollar vi vilka kvinnor det finns. Det verkar som att vi har Paula Leffo som har en kniv. Vi har Anna Olsson som verkar ha en multitool. Vi kollar vad vi har. Livvakt i det fallet så har vi inte så mycket. Det verkar också som att det kan faktiskt... Och krypskytt! Herregud, de vet inte ens att det heter prickskytt. Vi lägger till en prickskytt i alla fall. Och sen så kan vi lägga till... pengar saknas för köp, så honom har vi inte råd med. Antagligen, det kan vara så att vi helt enkelt... Så vi prövar helt enkelt med två operatörer för att börja med. Här kommer bli intressant. Okej, så här... Jag antar att det här är mina operatörer. Och att det där är en fiende. No problem. Plocka honom. Okej, got it. Okej, där gjorde jag uppenbarligen någonting fel. Vapen... man måste välja vapnet först. Så. Vi har redan förlorat norrmannen, därför att norrmannen var tum i huvudet. Så vi har valt vapnet i alla fall. Så. Det är ju väldigt trevligt att man får såna tydliga instruktioner om hur man spelar det här spelet också. Okej, där har vi... Alltså, någon skjuter på dem och de bryr sig inte. De bryr sig bokstavligen inte. Kan jag få dig att ladda om det där vapnet, möjligtvis? Eller har du bestämt dig för att du har slut på skott? No problem. Jag har ett stort problem med dig just nu, och det är det faktum att du verkar... Det där gick inte det där gick inte bra alls. Du förlorade samtliga gruppmedlemmar. Ej färdigt, starta om. Okej, men då väljer vi. Då vet vi i alla fall att vi ska välja hans ljuddämpade pistol. Där gick ju inte mycket bättre! Vi får pröva igen då, helt enkelt. Den här gången får vi vara lite mer försiktiga. Jag tror att vi gör så här att vi säkrar helt enkelt vägen till fartyget först. Vi säkrar vägen till fartyget först. Och sen så använder vi det som språngbräda för att ta oss framåt. Så långt det är möjligt så ska vi... Men... Så långt... Jag önskar verkligen att de här personerna var artiga nog att dö när de blev skjutna med... När de blev skjutna bakifrån. Eller åtminstone inte... Automatiskt visste varifrån skotten kom. Därför att det... Den saken stör mig faktiskt. Okej. Läskigt att man börjar få in grooven på hur man faktiskt ska spela det här spelet. Det är liksom, jag vill inte veta vilken viktig kunskap som störs ut av att jag spelar det här spelet. Det känns inte som att spela det här spelet är en
känns inte som att spela det här spelet är den viktigaste av kunskaper. Så, då får ni avancera dit. Och nu har vi i alla fall säkrat så pass mycket att vi kan få ombord vår grupp på Evelina. Vi kan också gå den här vägen, men om det är två fiender här framme så föredrar jag nästan att försöka nedkämpa dem med kulsprutpistolen. Alltså den där kulsprutpistolen är fullständigt jävla värdelös. Jag har försökt skjuta fienden flera gånger med den där kulsprutpistolen. Den gör ingenting. Bara för att testa så ska vi plocka fram den nu. Rikta in den mot honom. Okej, okay. Så den kräver alltså extremt lågt avstånd för att vara stridseffektiv. Vi kollar om hans pistol är bättre. Alltså herregud, vi snackar om ett avstånd där en knytnäve antagligen är bättre. Men då vet vi att han har också en ljuddämpad pistol. Och förhoppningsvis kan vi skita i resten av de här dumheterna. Vad är poängen med att ge honom en k-pist om k-pisten inte är bättre i en stridssituation? Herregud! Alltså, pistolerna har dels längre räckvidd. Och det är inte så att... Jag är bara bortom mig av indignation över att pistolerna klarar dels längre räckvidd än k-pistarna och dels hittills är mer effektiva. Det är inte på det vis som vapen fungerar. Sådär. Så, då har vi dessutom fått lite fritt rensat där nere. Vi kommer fortfarande behöva rensa bort de här tre. Vi kommer inte undan den uppgiften. Och det är just nu som det hade varit väldigt trevligt att kunna ge en order åt en annan operatör, så att man kan liksom göra flera saker samtidigt, eller för den sakens skull. Alltså att de inte ser honom just nu är bara löjligt. Men visst, vi vet att han nu kommer försvinna ett tag. Så. När man väl har nött in det här uppdraget, vadå, vi har väl gjort 10 försök eller någonting sånt. Så verkar det i alla fall gå någorlunda bättre. Vi skickar dig direkt till att fixa GPSen. Dessutom så tänker jag spara spelet nu. Jag skiter i om jag får en guldstjärna för att klara uppdraget utan att spara. Men om jag kan spara mitt i ett uppdrag, då känns det som att det är en bra sak att göra. Så att vi inte slipper spela om hela uppdraget. Okej, så han arbetar. Hittills imponerar det här spelet inte speciellt mycket på mig om jag får vara sådan. Och som sagt, lägger ut en liten blankett över fiendens kroppar. Det är jättebra sak att gömma lik på, eller hur? Okej. Så då beordrar vi båda operatörerna att röra sig mot MS Evelina. Där vi då ska fixa sprängmedlen. Vi kan faktiskt spara igen också. Okej, got it. Okej, så första delen av gruppen står nu redo att borda MS Emelina. Och andra delen av gruppen är som sagt på väg.
Uppdraget slutfört. Spelet sparat. Vad trevligt. Så uppdraget slutfört. Alla i gruppen överlevde. Så nästa bana. Okej. Okay. Så då är vi ombord på Evelina. Här kan vi väl då utgå från att K-pisten kommer bli lite mera användbar. Hoppas vi. Vi noterar också att vi faktiskt har fått full hälsa tillbaka. Och också fulla magasin. Det tycker jag om. Vi har fått full hälsa, full magasin. Det tycker vi om. Öppna dörr. No problem. Tango down! Det låter för coolt för det här spelet. Det här spelet inte förtjänat, har inte gjort sig förtjänt av Tango Down. Okay, got it. Inte ens det svenska right skyttebekämpat låter coolt okay nog. Utan det är liksom, hej Göran! Nu knäppte jag en! All right. Det är liksom på den nivån vi ligger på. Okej, okay, så nu... Nu ropar de saker på ryska här ombord på båten. Väldigt många toaletter som den här båten har. Varför har liksom 1, 2, 3, 4, 5, 6 duschar som dessutom i princip delar vägg med toaletterna? Det... Jag vet inte. Ah, strömbrytande kamera. Vänta. Okay, got it. Ta en titt på om ni kan... Okay, got it. Bryt strömmen då. Right. Så går jag in med herr K-pist. Okay, got it. Okay. Istället right så får away han skjuta er. No problem. Så att ni inte är uppmärksamma. Okay. Men vad fan då? Som sagt, fienden svarar liksom direkt. Minsta lilla grej och de svarar direkt. Okay. Okay, got it. Så, okay, gå in. Right away. Glöm inte ditt vapen, Norman. All right. Okay, så där, så får okay du gå runt och så får du skjuta dem right bakifrån. All right. Så. Right away. No problem. Det är lite roligt att den främsta stridande operatörens klass heter just livvakt. Det är inte så att de är just livvakter, utan det känns som att man verkligen... Man försöker desperat skapa kopplingen där. Det finns... Jag hade inte haft så mycket emot att det här spelet bestraffar misstag så pass mycket om det inte vore för att yes, immediately. Om det okay inte vore för att mina egna operatörer inte kan reagera på samma sätt. För det... Det är lite det jag tycker är så förbannat störande. Att mina egna operatörer är så begränsade i vad de kan... Alltså, och det värsta av allt är att det känns emellanåt som att... Det känns emellanåt som att det bästa sättet att klara av saker på, det är verkligen att lura ut folk. Att bara liksom skapa ett ruckus och sen så se till att fienden kommer till en själv. Det känns nästan som det bästa sättet att ordna right saker på emellanåt. Så själv sprängämnena, öppna främre luckan. Right away. Vi byter vapen till K-pisten. Okay, got it. All right. Alltså, där har vi också en sån där sak. Jag sätter en massa skott i någon.
Och då känns det som att det inte ska behövas två salvor. Men allt som oftast, framförallt med K-pisten, så verkar det behövas två salvor. Jag fattar liksom inte varför. Så, nu kommer de från det hållet också. Så, då plockade vi dem. Då kan vi lika gärna se till att spara spelet här. Rör er inåt. Då finns det två stycken tango här. Och så, här har vi ju ytterligare en grej. Det hade kunnat fungera väldigt bra att anfalla från två håll. Jag hade kunnat anfalla med en operatör från det här hållet. Och sen så den andra operatören från det här hållet. Om jag hade kunnat överlämna kontrollen. Och det finns ingenting som, det finns liksom inga flashbang-granater heller för den, eller någonting liknande. Och dessutom, så nu. Nu backar vi. Rör dig framåt. Han står där, dum och lycklig. Trots att hans polare är död. Tango nedkämpad och så sparar vi. Sådär. Öppna din dörr. Vi kan öppna den här dörren också. Okay, no problem. I'm on my way. Okej, man nere. Då får vi lita på att vi byter bara till hans pistol. Hans pistol är uppenbarligen bättre. Så, vi fortsätter och nu finns det två tango där nere. Som sagt, hans pistol är bättre. Så, nu finns det dessutom inga fiender kvar. Så vi sparar bara för säkerhets skull. Nu har vi visserligen bara en operatör kvar, men vi fortsätter i alla fall. Det här spelet är galet dåligt. Alltså, det hade kunnat bli bättre bara mina operatörer hade kunnat försvara sig själva inom sina engagement envelopes. Det vill säga att de hade ett utrymme där de kunde besvara eld eller nedkämpa fiender som kom inom deras räckvidd. Hade det bara det funnits så hade spelet varit betydligt mindre frustrerande, för då hade man kunnat lura fienden i fällor. Nu kan man inte det. Utan vad man får, det är micromanagement i den mest frustrerande miljö. Alltså jag kan inte riktigt klandra så. För din grupp ner till trapporna ner till däck. Jag kan bara anta att det är de trapporna som avses, så vi sparar. The Museet uttalade säkert jättefel där, men vi skickar honom till att klättra ner helt enkelt. Så får vi se, det verkar finnas en tredje del också, men frågan är hur bra den kommer gå med tanke på att vi tappat två man. Sen så är det så att med tanke på den ekonomi som vi hade under det här uppdraget så är inte jag helt övertygad om att vi hade råd att ha mer än två man i alla fall. Uppdraget slutfört, spelet sparat. Hulk Security Industries, John Clarks. Uppdraget är slutfört. Nästa bana. Okej, placera sprängladdningarna på övre... Det här är tydligen ett...
Det här är tydligen ett helt annat uppdrag dessutom. Placera sprängladdningarna på övre däck, gå vidare till nedre däck och lokalisera de stulna containerna. Aktivera sändarna och lämna fartyget så fort ni kan. Bra jobbat så här långt. Brottslingarna är förmodligen mer uppmärksamma nu när de förstått något är på gång, men du borde ha tillräckligt med tid för att slutföra den här operationen innan de förstår vad som drabbade dem. Placera de tre sprängladdningarna på övre däck. Det finns ett elskåp direkt till höger när du kommer upp på däck som du ska få se nära den första laddningen. Det finns två områden med bränsletunnor på främre delen av däck nära luckan du öppnade. Placera två sprängladdningar på dem. Lokalisera de stulna containerna inne i fartyget och aktivera deras GPS-system. Du har fyra stycken kvar. Du vet vad som behöver göras, så sätt igång och lycka till. Än en gång, se till att minst en av en gruppen där har ett ljuddämpat vapen eller kniv. Så Demuset är med oss. Och tydligen så kan man förlora operatörer, så han är nu dödad i strid. Vi plockar väl med ryssen då. Vi vill inte ha en krypskytt. Taktiker, kvinna. Är det någon av dem som faktiskt har en pistol? All round. Demuset är redan med. John Flanagan kan vi väl... pengar saknas för köp. Paolo Bellini som verkar ha en kniv då. Så då är vi helt plötsligt tre personer. Därför att det är ju jättelogiskt. Visst är det. Då ska vi bara... Och här är alltså vi då. Okay, got it. All right. Okej, det börjar bra. Ryssen skjuter alla. Och nu, det verkar komma fler. De verkar veta att någonting är på gång, som sagt. Men... De försöker åtminstone ha liksom grundläggande ryska sent här, men... Oj, där... Kamera. Nej, vet ni vad? Jag har ledsnat på det här. Jag tänker inte sätta mig ner med den här skiten mer gånger. Det var värt 50 spänn bara för att få uppleva ett så hiskeligt dåligt taktiskt spel. Det var det faktiskt. Jag tänker inte säga att det var bortslösade pengar. Det kan vara så att jag återvänder till det här spelet någon gång. Men om jag gör det så är det antagligen inte frivilligt. Herregud alltså. Så det här har alltså varit den tredje vågen. Och Europas öde är i dina händer. Ja, alltså det här spelet var väl kanske inte riktigt det bästa man kunde gjort med namnet, så att säga. Alltså jag förstår tanken bakom det. Det gör jag. Jag förstår hur de kom fram till vilken sorts spel ska vi göra av den tredje vågen. Men sen så tänkte de att ja, men då kopierar vi Jagged Alliance 2. Och sen så gör vi det på ett sätt som ingen någonsin kommer gilla. Det är inte så... Jag saknar faktiskt ord för det. Det är bara på det viset. Jag saknar ord för det. Syns nästa gång.